50, vänster 2 till höger 6, över krön 150, vänster över krön 40, vänster 5 över litet krön 40, höger 4 till vänster 4 till krön 60, krön 30, höger 2 halv lång 30, vänster 5 halv lång här, vänster 5 minus smalt 50, vänster 3 minus 80, sen höger 4 50, kort vänster 4 över krön 40, varning höger 3 minus över krön till vänster 4, vänster 4 här 300, bra Stefan, 300, krön 60, vänster 5, 80. Vänster 5, 80. Höger 4, 180. Höger 4, 180. Vänster 3, halv lång. Vänster 3, halv lång. Höger 5, över krön. Vänster 3, halv lång här. Kom igen. Bra, Stefan. Höger 5, minus. Över krön, förbi hus, 200. 200. Ja. Bra. Vänster 5, dubbelvarning, 100. Fartdämpare. Håll vänster. Fartdämpare här. Håll vänster. Håll vänster. Tryck på honom igen nu. 50. Höger 5, minus 150. Vänster 2, plus sten ytter. Vänster 2 plus sten ytter. Gå inte ner på 2 nu. 250. Vänster 6, 80. 250 här. Vänster 6, 80. Höger 6, 80. Krön till höger 5, 80. Krön 120. Krön 120. Ja. Vänster 5 över lyft. Till höger 5, 80. Höger 5, 80. Höger 6, halv lång 60. Vänster 6. Höger 5, 80. Kort höger 4. Om en kort höger 4 här. 80. Vänster 5, vänster 4 plus 300. Kom igen bara. 300. Kom igen bara. Bra Stefan. Höger 5, 200. Höger 5, 200. Höger 5, 200. Kommer vänster 2 plus. Kommer ett nyp här borta nu. Vänster 2 plus. Varning. Sten ytter. Vänster 2 plus. Sten ytter. 30. Höger 4. Nyper något. 60. Öppen. Öppen vänster 1. I vägskäl. 180. 180. Mata på bara. Kom igen bara. Höger 5 till. Håll vänster över krön. Håll vänster över krön. Ja, nästa. Varning. Höger 3,50. Och mål. Bra Stefan. Kanon.